Varmt välkommen, Lars. Tack så mycket. Kan du börja med att berätta lite grann om bolaget? Vad betyder Apprendere för någonting, har jag funderat på? Ja, vi tyckte det var ett välvalt namn på ett utbildningsföretag. För det betyder nämligen att lära sig. Och det är ju lite försvenskning av ett franskt ord med latinska rötter. Passar för ett utbildningsföretag. Vi har ju haft ett antal noteringar på Stockholmsbörsen i år, varav två friskolekoncerner, kollegor till er alltså. Hur ser konkurrensen ut på den här marknaden nu idag egentligen? Ja, alltså egentligen så måste jag säga att konkurrens är mer lokal när det gäller skolor. Och den konkurrensen som vi möter är ju, ska vi säga, i kommuner. Och oftast är det ändå kommunen, den kommunala verksamheten, som är störst. Så att våra kollegor i branschen är kollegor. Och vi möter dem inte särskilt mycket konkurrensmässigt. Så att... Hur ser era finansiella mål ut? Vad kan jag som en investerare i Apprendere förvänta mig av er? Ja, vi har inte fastställt några uttalade exakta mål med i procentsatser, men vårt mål är att fortsätta växa, och meningen med den här emissionen är att vi ska stärka bolaget. Vår historik talar lite för att vi växer med något förvärv eller någon startad skola varje år i stort sett, och vi räknar med att det här ska kunna fortsätta eller till och med accelerera med den här emissionen, att vi blir mer kända. Och det stärker bolaget. Ni gör ju en emission här nu inför noteringen, bland annat för att kunna växa med hjälp av förvärv. Men hur har tillväxten sett ut historiskt, och hur stor del räknar ni med ska komma från förvärv framöver? Ja, men det blir en kombination. Det blir förvärv och det blir även organisk utveckling där skolorna växer genom att det blir fler elever och att vi startar skolor. Vi har ju pratat om i prospektet att vi kommer att förmodligen, om vi får det tillståndet, vilket vi räknar med, kunna starta en egen skola i Barkarby. Men någon skola per år ska vi väl kunna förvärva. Det finns ju tusentals skolor och många av dem kommer söka nya ägare. Och det räknar vi med att kunna... Så sent som i mars i år köpte vi en skola. Och vi kommer fortsätta med det, räknar vi med. Om vi ser till tillväxten då, skulle du säga att det är enklare att växa med hjälp av förvärv eller enklare att växa genom att starta egna skolor? Ja, det lustiga är att det nog är enklare med förvärv. Många säger att förvärv är farligt. Nu har vi ju förvärvat många skolor och vet ganska mycket om hur det går till och vilka fallgroparna är. Så vi tycker väl utan att höja oss själva för mycket att vi är duktiga på det. Och att starta skolor, det är oftast en ganska lång process och sådär. Så att det är nästan tuffare, tycker vi. Men vi kommer att göra båda, det törs jag våga säga. Vilka ser du som de största utmaningarna här framöver? Det finns en rad med utmaningar, men att kunna behålla en stark organisation. Vi jobbar lite som ett nätverk mellan våra skolor. De är väldigt självständiga, ett väldigt litet huvudkontor, väldigt låg overhead. Men skolorna måste kunna samverka ändå, trots att de är självständiga. Och utmaningen blir att rekrytera bra personal och att kunna bibehålla, ska säga, en entusiasm och en framåtanda där. Som investerare då i nya bolag så är ju riskerna en viktig fråga, så att säga. Vad skulle du säga är de största riskerna här? Till att börja med tycker jag man ska konstatera att vi har ganska säkra intäkter. Så snart vi behåller en bra organisation och får en bra elevrekrytering så kommer intäkterna ju vara ganska så stabila. Så att den delen är ju en mindre risk, men det är ju välkänt att det finns politiska risker. Och det tar vi ju såklart på allvar, även om jag inte tycker att det är kanske jättefarligt ändå med det här med vinstbegränsningar i välfärden och sådär. Vi har ju ingen överdriven lönsamhet. Vi har en ganska normal lönsamhet för en verksamhet. Så att den delen, men däremot så regleras det mycket på vår marknad. Och den här överdrivna regleringsivern, den kanske är lite besvärlig. Men annars är det ju, som jag sa, att ha bra personal, entusiastisk personal och få folk att trivas och elever att utvecklas.
Det är det det går ut på. Då säger jag stort tack till dig Lars för att du var med oss idag och lycka till med noteringen. Ja, tack så mycket. Tack ska du ha.